För 9 år sedan försvann 22-åriga Sibora Gagani spårlöst i Torremolinos i Spanien. Hon hade då precis gjort slut med sin pojkvän Marco Gallo Romeo. Polisen sökte efter henne men hittade henne aldrig. Men för en månad sedan så togs fallet upp på nytt efter att hennes ex erkänt att han dödade henne. Inuti den här väggen i Siboras tidigare lägenhet hittades hennes kropp. Pojkvännen ska ha löst upp delar av Siboras kropp i syra, rapporterar El País. Siboras ex-pojkvän misstänks nu även för att ha mördat ett annat ex som han har ett barn med.